Fanny? Vad är det? Det blir inget fyrverkerier imorgon. Va? Vadå, tänker du bara sitta här? Du fickkärringar! Men Fanny, vad är det? Men du tänker ju skita i nyår! Vem har sagt det? Ni har lovat det här, vi ska få se det! Fattar du det? Jag tänker inte låta alla förstöra allting för oss varje gång. Fanny, vad i helvete håller du på med?